Rumén stannar uppe. Rumén. Hade varit bra om stannar uppe så han kan filma i fred, tänkte jag. Så du är längst in här. Ja. Så håll dig tyst då. Slövling. Hjälp. A new elevator is being built here. Ja, modern så vill mål här i Högdalen. Vad ser du bort? Stå stilla. Det tar ni levlingar alltså. Mm. Extremt långsamt. Så jag avslutar med ettan? Ja, vi avslutar med ettan. Tyckte jag. Oj. Men allvarligt, det här är lite läskigt. Tycker du? Visst, den är väldigt ryckig av sig. Fast det är synd att den ryker. Jag vet inte åka den här med. Den var inte vanligt, den är skitläskig den här hissen ju. Så inte, se. Jag sjunker. Vadå? Jag såg att den sjönk när jag gjorde sådär. Första våningen. Kör nedåt. Plan nummer 6. Thank you.